God morgon, dag två av VMworld i Barcelona. Vi har hunnit hitta kaffet, fått i lite frukost. Ungefär 20 minuter, det gäller sessionen bara. Vi har vår plattformspecialist James med oss, som jobbar på vår VMworld-plattform, och VD Glenn. Hallå. Hur ser den dag ut idag? Vad har ni på agendan? Vad tänker ni? Ja, för min del så är det mycket deep dives och string performance. Jag ska försöka lära mig så mycket som möjligt och fånga in på vad det är som pratas om och vad VMware tycker industrin är på väg. Själv så tittar jag mycket på det här med virtuella skrivbord och den digitala arbetsplatsen och hur vi ska kunna virtualisera en hel arbetsplats och förenkla administrationen kring det. Det har jag tittat mycket på och fortsätter med. Kan man sammanfatta att det vi tar med oss hem till kunderna är ännu snabbare, ännu bättre och stabilare och kanske nästa generation skrivbord och arbetsplats? Ja, men det är en ganska bra sammanfattning, tror jag. Det kommer hända mycket på de fronterna bara det närmaste året. Ja. Jätteroligt. Vi ser fram emot en bra dag här. Och så kommer vi säkert tillbaka med fler rapporter under dagen. Det gör vi. Ha det så bra. Ha det gott. Hej.